Kari Hattila, U19 tränare. Azat Kırmancı, U19 tränare. Den ser mycket intressant ut. Vi hade en 30-mannatrupp förra året som ägde två serier, U17 och U19. Men i år kommer det bli endast en serie, U19. Och truppen har förminskats. Vi är cirka 20 spelare. Och vi tror att det kommer bli jättebra utmaning och hård konkurrens om situationen. Jätteintressant trupp. Kanske den intressantaste truppen vi har jobbat med senaste åren, i alla fall vi har varit i U-laget. Så det finns jättemycket potential. Den yngsta är väl, han precis fyllt 15. Och den äldsta har fyllt 19. Så spannen där är väl på några år, men det är jätteintressant trupp. Och vi tror det kommer bli mycket utvecklande för killarna i år. Ja, ibland undrar man om man har något liv. 15 år i den här klubben, men som sagt, jag trivs så bra. Men min intresse vid sidan om, det är självklart min familj och flickvän. Och jag tycker om sport, mycket sport. Det är väl mina intressen. Samma här, det är jättemycket sport, speciellt fotboll. Sen en hel del med familj, vänner. Harry, kör då, men fan!